standard de är nu för tiden. Jag sminkar mig. Och du städar. Mamma. Vilken då? Min farta finklampa. Finklampan har ingen aning vart den är någonstans. Men den är här. Jaha. Jag kan leta. Gör det. Morgon från mig och Kulan. Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag, vi segstartade här idag. Vi har haft lite fixar morgon. Försöker få lite saker gjorda, för jag har ju ännu en gång alltså listor. Jag har en lista här igen med såna här saker som jag känner att tynger mig lite, som jag känner att jag tänker på väldigt ofta, som jag vill få gjort. I förrgår såg den ut så här. Så jag har fått lite gjort på kvällarna. Och nu ser den ut så här. Så att vi har fixat och donat lite grann. Och sen har vi fått hem lampa till hallen. Det är en Karlskrona-lampa med mässingsgrej. Och så ska vi ska försöka byta ut. Vi vill inte ha den här vita sladden, plastsladden här, utan vi vill ha en sån här sladd. Den här lampan är väldigt lik den som vi har i badrummet där. Förutom att vi har, den här är mer droppformad. Den här är rund. Det ska vi göra nu, tänkte jag. Och fixa lite mer i hallen och med våran trapp. Som vi tänkte att vi skulle betsa. Det ska ju bli samma färg som taket, men den behöver göras rent lite grann. Vi ska sätta på lite lister på den. Kanske slipa lite på den. Och sen ska den också betsas. Nej, men alltså, snälla, vilket väder det är idag. Så nu har vi packat ihop oss i bilen och ska dra en tur till sjön. Isen. Nu ska vi äta kol. Vi ska äta kolbullar. Kolbullar. Ja. Vilken härlig dag. Ni tycker inte det? Nej. Jaha. Vad är det? Tryck inte på den knappen. Tryck lite. Mamma har fått en jättestor fisk när hon fiskar så här en gång. Så här stor. Va? Ja. Nej. Jo, det är sant. Nej. Jo, det är sant. Nej. Det är bra för att säga. Nej. Det är sant. Oj, vad du har snurrat ihop. Nej. Jag lovar. Sitta still med spet. Var det där? Ja. Det var en stor. Nej, men jag ligger på de här. Ja. Jättemysigt. Men jag vill. Vad har du gjort? Tråden hänger runt hela huvudet på dig här. Där är min. Så. Den
Hur har du? Jag vet inte. Där är ju min mamma. Du är duktig. Det låter kul. Är det någon som vill ha kolbulle? Nej, inte jag. Vill du ha, Svea? Ja. Det var gott. Ja. Supergott med kolbulle. Mm. Oskar, är vet du, kolbulle värmländskt? Eller är det bara så här, jag vet, jag faktiskt outdoor inte. People food? Det är väl lite förknippat med Värmland. Jag vet inte, det är för att skogsarbetare hade väl något sånt här för lite grann. Mm. Det var mycket, mycket skog i Värmland. Det är så himla enkelt att göra också. Jag tror att det var 60 liter vatten, 5 deciliter mjöl, en teskjut salt, och så hade jag ett ägg också bara för att, men det behöver man ju inte ha. Timjan, oregano och kryddnejlikor. Nej, inget mer än så. Och så tar man med i en termos bara, eller en flaska. Och sen så tar man med smör, häller upp eller steker bacon först i stekpannan, och sen häller man på smeten. Och sen så steker man, och så äter man. Det är gott. Och sen äter man med lingonsylt. Och grädde om man vill det. Tills vi vill till det. Ska vi ta och åka hem då? Snart blir det mörkt. Solen går ner nu. Vi har varit här länge. Hörni. Standard att vi alltid fryser och när vi kommer hem och myser ner i soffan och kollar på någonting på Disney. Nu kollar vi på Lady och Lufsen. Snören, jag och Selma. Svea och Oskar gick precis upp. Skulle leka. Men jag måste gå och göra middag, Selma. Jag fryser. Okej. Jag fryser, jag vill inte gå. Men du ska gå och göra middag. Och så här blev det med en lampa i våran stökiga hall. Och nu kommer jag på att vi inte plockar upp någonting ifrån. Det var vi ute heller. Vet ni vad jag tänkte att jag skulle ta och göra nu? Jag tänkte att jag skulle göra egen ravioli. Det är sådana här kuddar som man fyller med någonting. Och så tänkte jag att jag skulle fylla dem med ricotta. Och parmesan. Bladspenat. Och göra egen pastadeg. För det måste man ju göra. Om man ska kunna lägga i någonting. Fyra, nu kanske jag gör jättemycket. Då får vi göra lite spaghetti till imorgon också. 5. Så ska man göra en liten krater här i. En liten vulkan. Så ska man ha i ägg. Så tar vi våra egna pluttägg. Så ska man ha i 5 stycken. 1, 2, 3, 4, 5. Nej. Nej. Man ska vispa ihop äggen här i. Lilla hålet. Så här. Sen ska man vispa i mer och mer mjöl. Och sen då knåda ihop det när man har fått ihop allting. Kan jag få hjälpa dig? Ja, men den är färdig nu. Vi ska lägga den här i kylskåpet nu. Jag vill hjälpa dig att klämma mappen i den. Oj, förstör inte den då. Oj, okej. Okay. Oj. Nu ska vi lägga plasta in den här, lägga den i kylskåpet en halvtimme. Här är ricottakrämen med ricotta, parmesan, citron, salt, peppar, spinat. Nu är det roligare då. Nu är den här. Nu ska jag kylas lite längre. Typ av måtten kanske. Har du ställt in den här på rätt? Nej, så tunn. 3 mm kanske typ. Som det går. 2. Här kommer den. Oj, vad konstigt det blev. Det är inget fel. Den var som har bröt i. Det är på. Det
Inte mer. Men det stod en tesked. Och det här låg och kollade på video på YouTube igår när du kom in och bara, vad tittar du på? Kommer du ihåg det? I mitt sovrum. Ja. Så, så tänkte jag att det kunde vara kvar till så här. Åh, just det. Ser du? Ja. Tjusigt. Tada! En klar. Snurra så här. Mamma! Oj, du väntar. Limma lite. Sen kan du dra ut lite grann. Så. Limma med lite vatten så här ska man göra. Är det där må? Ja, det är det. Tror det eller? Ja. Ja, kör vi om. Fyll om. Wow! Titta. Nej, jag vill också göra! Nu har det 3 millimeter. Nu ska jag göra en till. Sådär. Ja, prata till dig lite med händerna. Så här det ser ut när hela familjen gör ravioli. Nu ska jag stoppa igen. Så, vi får lägga den i smörsåsen bredvid. En liten stund. Så, vilken pizza. Jag vill göra själv. Det ska stå allt som du gjorde. Ja. Tror ni att det är gott nu då? Nej, nej. Inte så mycket. Okay. Det smakar så förtroligt. Det smakar lite bra. Ja. Var det gott? Går det bra för dig, Svea? Det känns lite tomt bara. Bara köka så här. Nu smakar citron. Ja, det är lite citron i smörsåsen. Var det gott? Det smakar gott. Vad bra. Ravioli var supergod, men det är väldigt mycket jobb för lite, om man säger så. Det var jättekul att göra tillsammans med familjen, men det var väldigt skitigt. Jag tänker att det var lite kul om man är typ så här, några vänner, käka middag tillsammans, man ska göra mat tillsammans. Så är det ganska kul ändå. Nu duschar barnen, så jag tänkte att jag ska städa, dammsuga badrummet och städa lite här inne. Låt mig fixa lite. Kolla vad fint det lyser där ute i hallen då. Jag tror nog att ljuset är, vi tycker att det är lite för varmt, så att allt det vita där ute ser lite gult ut, så vi ska byta till en kallare lampa där ute tror jag. Nu lite Pepsi, lite Marabou. Se om vi har något vi kan mer ta tag i på göra-listan nu. Och barnen sover. Och jag ställer köket. Kaoset i köket. Har vi inte gjort någonting? Sen har vi gjort hur mycket som helst idag. Trappen i hallen. Har vi börjat med. Ta ut klädpåsar. Och julpynt. Brandvarnaren har vi i alla fall bytt batteri på. Ja. Brandvarnaren har vi i alla fall bytt batteri på, men vi satte aldrig upp den. Gjorde en duschen? Mm. Vad fan, det känns som att vi gjorde jättemycket här idag. Står inte lampan i hallen med det? Nej, jag skriver dit det. Lampan i hallen. Så stryker vi den. Skriv med, pimpla med barnen. Bråka med Svea. Göra ravioli och kasta mjöl på allt som finns. Mm. Gamla gubben sitter och läser korsord. Jag har ju de här barnböckerna till
Selma och Svea. Så jag har skaffat en till. Till bebis där. Och i de här så ska man sätta in lite olika bilder. Till exempel, så ser mina känslor ut. Kolla Svelma, det ser ut som toker. lite röd där. Så att jag har beställt hem massor av bilder för att fylla i mer i de här böckerna. Typ för nya bilder på, jag saknade bilder på Sveas ettårsdag. Och sådär. Lite för deras jul. Ja, jag tänkte att jag skulle klippa och klistra med och sätta in här. Det är så himla kallt idag. Jag ska till Sunne och lämna in ett urinprov. För jag var hos barnmorskan för några dagar sedan och då skulle jag egentligen lämna ett urinprov där. Men jag hade precis kissat innan jag åkte dit så jag kunde inte göra det. Och sen vill man väl gärna ta morgonurinet. Det är väl det som är bäst helt enkelt. Så att jag ska lämna det. Helt enkelt, det är bara så här standardprov för att upptäcka urinvägsinfektion. Jag har inga känningar eller så, utan det är bara så här standardprov som jag gjorde hos barnmorskan. Vi har ingen värme i vår bil. Alltså bilen värms ju upp lite grann. Vi har ju sätesvärmare och så värms det väl upp lite grann från motorn så här. Men vi har liksom ingen extra värme i bilen. Det är så himla kallt. Jag längtar efter våra nya bil. Nu är jag äntligen på väg hem. Jag passade på att handla lite grann också. Det är, alltså det är så himla tråkigt att handla. Vi brukar alltid köra hemleverans nu. Men vi missade det den här gången. Det vart fullt, så då passar jag på nu när jag ändå var inne så tidigt. När det inte är så mycket folk. Och sen var jag ju att lämna in urinet då på vårdcentralen. Och till att börja med. Man ska ju ta morgonurinet då helst. Och jag vaknade i natt 4:30. Så himla kissnödig. Och jag kan ju säga så här, jag har ju inte gjort mina knipövningar som man ska. Och sen blir det ju sämre och sämre väldigt lätt när efter förlossningar och så här. Och efter Svea så har det liksom inte varit... eller alltså... Skitsamma. Jag var jättekissnödig, sprang ner för att jag hade ju alla mina ramakopparna och rör och allting nere på toaletten. Satte mig ner och kissade. Tappade koppen. Och mitt problem här nu då är att jag inte kan knipa strålen om jag är jättekissnödig. Är jag jättekissnödig, då kan jag liksom inte stoppa den när jag väl har börjat kissat. Så, jag tappar koppen. Har liksom lite bråttom att hitta den så att jag kan hinna fånga upp någon kiss. Letar liksom runt toaletten, ser ingenting, det är typ lite halvmörkt. Hittar den sen i mina sovshorts. Ja, jag lyckas i alla fall fånga upp de sista dropparna så jag hann fylla upp det här röret. Som han frysa innan jag kom fram till vårdcentralen idag. Alltså jag tog ut ur kylskåpet, åkte till vårdcentralen och när jag kom fram, då hade det frusit i röret. Så att på väg in till vårdcentralen så fick jag liksom värma, blåsa lite på det. Så när jag lämnade in det så var det fortfarande typ lite isklumpar som flöt runt där inne. Ja, det var min kisshistoria för idag. Nu det är i alla fall superfint väder. Jag har köpt tulpaner. Lite vårigt så där. Nu ska jag lyssna på en podd resten av vägen hem och ta det lite lugnt.
Jag blev så himla trött. Jag satte mig och jobbade på datorn lite grann. Försökte beta av mejlen. Medan Oskar skulle fixa lite i trappen här. Och sen så skulle jag bara gå hit och fråga om det inte är dags att betsa snart. Och sen somnade jag sittandes här så här i fåtöljen när jag tittar på honom. Barnen är upp och leker. Varför måste han vara så noga? Det tar så lång tid. Prata i telefon samtidigt också. Kolla, den här stickade tröjan gjorde Oskars mamma till Selma när hon föddes. Jättefin med knappar med små blad på. Titta, mössen. Jag har precis tvättat den. Jag hade en stickad tröja som var helt sönderbiten och tänkte tur att den här i alla fall inte var trasig. Men nu ser jag det. Åh! Får se om hon kanske kan laga den här. Jag fick förresten hem med också ett paket ifrån Lindex. Som jag köpte. Jag insåg att jag har ju inte så himla mycket små barnkläder. Och det här kittet med två mössor som förmodligen bebis kommer kunna ha i sommar. Jag tror ju typ att bebisen kommer komma när som helst när det är 15 grader minus ute liksom. Och att de kommer växa i det här. Men det är så är det ju inte. Så köpte jag det här kittet. Vad jag vet så kan man bara, alltså man köper det så här, man får med den här påsen. Vad jag vet så kan man bara köpa det här på Lindex online liksom. Det är supersött. Jag tänker att det här kanske får bli bebis hemfarar, hemvändar outfit. Eller vad säger man? Hemåkar outfit. Det är en liten body med vita små katter på. Och sen är det på byxor med matchande mönster. Och sen är det en liten mössa med två små öron på. Och så sockor och en stickad tröja. Så där ser den ut. 399 kronor kostar det, vilket jag tyckte var, det var väl bra. Var det inte det? Jag tror att den här, jag köpte den här i grönt. Jag tror att den kostar en del. Jag beställde hem lite ny lera till barnen, för det är någonting som de älskar att leka med. Och sen köpte jag några såna här vit Gracie Moiser. Jag vet inte vad det är. Jag tänkte att det kanske var kul. Oj, titta där. Vad som springer precis utanför våra skitiga fönster. Alltså det är så mysigt. Åh. Här står att man ska vara 3 år för att göra. Är du det? Ja. Ja. Bra. Jag är 3 år. Mm. Man lägger den där. Och sen väljer man en sån här. Till exempel den här. Så lägger man den där. Så får du hålla i handen här. Cirkeln. Så där, ja, precis. Ska du lyfta och kolla vad det blev? Wow! Jag gör det en gång till. Gör det. Då får du hålla i. Nej! Jag försökte ju måla ett hjärta. Mm. Det är dags att göra lite middag. Jag har ju fortfarande, vi gjorde ju inte så mycket. Jag har sett någon göra det här på Instagram. Jag var helt säker på att jag trodde att det var en person jag följde. Jag tror antingen att det var Camilla Hamid eller Baka med Frida eller, vänta nu kanske jag kan på vem det var. Eller var det mat och maräng? Jag kommer i alla fall inte ihåg vem det var. Men för att göra av med lite av det här ricottaresterna så tänkte jag testa det här liknande receptet. Som jag har sett på Instagram. Någonstans. Är det någon som vet får ni jättegärna skriva för att så kanske jag kan göra rätt. För att nu har jag som sagt ingen aning. Det man ska göra i alla fall är att man ska lägga pasta i botten på en form. Hur mycket blir det här då?
Gud, det är alltid så himla svårt att veta med pasta hur mycket man... Okej. Okay. Och sen ska man hälla på med vatten. Lägga en fetaost uppe på det här. Nu har jag lite ricotta också, men jag tror att vi... Så. Och så cocktailtomater runt om här. Och sen ska man liksom... Ja, det skulle vara en del kryddor och sånt här också, men jag är lite osäker. Jag skulle haft basilika, men det var slut. Om jag inte har någonting i frysen. Risken är ju att vattnet dunstar bort innan ens pastan är klar. Eller att det blir för mycket vatten. Och så tar vi lite ricottakräm här. Vad tror ni om det här då? Jag är osäker. Ja. Men du, jag har precis, jag håller på att göra mat nu. Mandarin. Efter maten. Så där, jag märker redan nu att jag ska ha i mer vatten. Nu ska man ju då blanda runt det här. Jag fastnar lite i botten också. Middagen blev så himla sen, så direkt efter maten så bara kastade vi på barnen pyjamas och borstade tänder och allt sånt där gick och la oss. Direkt. Jag har precis läst för dem och det gick så himla fort idag. Alltså jag läste 4 sidor i Elefanten som så gärna ville somna. Och det är en sån lättnad. Jag vet inte om ni har följt mig så pass länge så att ni minns att vi hade såna himla problem med att få Selma att somna. Alltså det kunde ju ta liksom... Alltså en timme, det var ingenting. Och jag tog det en timme, då var det bra liksom. Det kunde ta 2-3 timmar. Ibland somnade liksom inte ens alls. Och det funkar ju absolut bäst med Oscar. Mig bara sket om fullständigt i. Och jag... Oh. Sen, helt plötsligt bara, över en natt, så somnade Selma supersnabbt på kvällen. Och precis exakt då, när Selma började somna, då började Svea krångla. Hon som inte har... Alltså, Svea var det bara så här, det var bara att lägga ner henne i spjälsängen och gå därifrån, så somnade hon liksom. Men då började hon krångla. Och sen hade vi en lång period med det också. Och det känns som att väldigt många kanske går igenom det här med att ha svårt att somna på kvällen. Jag vet inte, vissa kanske inte har det alls. Men vi har haft det med båda barnen. Så att nu är jag så himla glad över att kunna sitta och läsa här inne för båda två. Och det brukar inte ta mer än 20 minuter. En kvart. Idag tog det 5. Kanske eller någonting. Så att nu sitter jag bara här, samlar kraft för att ta mig ifrån deras rum och städa köket. Den här maten blev alldeles för torr. För mycket pasta, för lite vatten och den här smeten som blev, ni ser ju, det blir liksom, ja, och lite mer tomater hade man kunnat haft också. Det blev inte så himla bra. Nej. Men det är väl goda smaken, men lite torrt. Mycket torrt. Typ ett sånt. Och så var det en massa olika burkar med grejer och färger. Och sådär. Ska ta och sova nu. Oskar skulle bara ta en dusch. Jag tänkte jag skulle passa på att svara på en dagens fråga. Och det är, hur lör frågan nu igen? Hur blir det nu att föda i coronatider? Och om jag är orolig över det och att kanske få föda själv. Och just nu så ser det ut som så att så länge inte Oskar har någon typ av symptom så får han vara med. Annars så får jag göra det själv. Och vi är ju väldigt försiktiga. Alltså vi är väldigt försiktiga helt enkelt. Och vi kommer förmodligen vara hemma konstant, hela familjen, veckorna
innan det är dags. Alltså just nu så är det ju liksom 2,5 månader kvar. Om man tänker på att Svea föddes 1 månad för tidigt, så är det ju bara 1,5 månad kvar i så fall. Det kan ju hända igen. Det betyder ju inte att det kommer hända igen eller att risken är större eller sådär, utan det kan hända igen. Det har hänt. Det kan hända nu. Det kan hända om en månad eller om 2,5 månad. Och jag har inte hunnit blivit orolig än, eftersom att jag tänker att det är i alla fall 2 månader kvar, tänker jag. Men självklart hade det varit jättetråkigt om jag får föda utan Oscar. Och speciellt nu när jag är så här, jag är ju lite orolig med det här att jag fick åka in på akutoperation med förlossningen med Svea, att jag förlorade så mycket blod och liksom det fick inte stå på blödningen, att han inte är där då, även fast jag liksom ändå inte vet om det på något vis, att jag, att det ska hända någonting och han är inte här med mig. Och sen vill jag ju såklart att han ska få vara med och dela det här ögonblicket med honom. Det är ju helt fantastiskt liksom att få se sitt barn för första gången. Jag kan inte ens tänka mig hur, vad tråkigt det skulle vara för han att inte kunna liksom vara med i det. Så att ja, än så länge är jag inte orolig över det. Men det är klart att man kommer bli lite nojig när det väl börjar bli dags. Och det är inte så lång tid kvar att man ska få någon typ av symptom eller att han ska få det. Jag har dock också börjat bli lite... jag pratade ju om det här i min förra video. Komiskt nog, höll jag på att säga. Inte så komiskt alls. Minskade fosterrörelser. Och nu... Det har varit så himla lugnt nu. I magen. Jag tyckte verkligen att det kom igång och att det var ett jädra liv i magen. Och nu har det blivit lugnare och lugnare och lugnare och lugnare. Så jag funderar nästan på om jag ska ringa till förlossningen och fråga så att de får kolla upp det, så att det inte är någonting som står, inte står rätt till. Om något är fel i magen. För det kan ju vara som så. Varför man kollar upp minskade fosterrörelser är ju för att förmodligen bebisen kan ju bli segare och tröttare för att den inte får tillräckligt mycket näring från mig eller från moderkakan. Att det är något fel liksom på moderkakan. Till exempel. Ja. Det var väl det. Sova. Tack för att du tittade. Vi ses igen snart. God natt.